precis som med Gamla stan att göra. Det är så mycket så jag får börja berätta det nu. Att de här nya broarna och kranarna och allt det här ni ser, det tar vi på nedvägen då. Så annars hinner jag inte det innan vi kommer upp till Gamla stan. Jag nämnde förut kort att det fanns något som man brukar kalla för Göteborgs föregångare innan det här Göteborg som vi känner idag som kom till 1621. Och den första av de föregångarna brukar man säga det är Lödöse. Ibland säger man gamla Lödöse, det som fortfarande finns kvar här 4 mil upp norrut längs älven. Det var ju en stor och viktig handelsstad på medeltiden. Och där fick man ofta påhälsning av danskar och norrmän. Och man hade svårt att kontrollera det här med handeln. Och man ville flytta stan längre ner mot älvens mynning. Dock inte ända ner. Utan man bestämde att man skulle flytta det här Lödöse en bra bit ner. Närmare bestämt till det här området i Gamla stan. Precis där uppe där SKF ligger. Där grundade man någonting som heter Nya Lödöse, som det gamla Lödöse fanns. Och sen av det nya Lödöse så blev det Nylöse. Och det är ju namn som vi fortfarande använder, Nylöse. Och då är vi framme i slutet på 1400-talet. Det styrde den äldre, som jag var någon. Han bestämde att man skulle flytta ut det. I slutet på 1400-talet, början på 1500-talet, så låg det en stor handelsstad här uppe i Gamla stan som alltså hette den nya Lödöse. Sen fick den heller inte vara i fred, den brändes 2 gånger av danskarna till exempel. Och när vi kommer in en bit in på 1500-talet så bestämmer Gustav Vasa att stan ska flyttas en gång till för att man skulle ha liksom lite bättre koll på det och det skulle vara lättare att försvara. Och då flyttar man den ner till Klippan. Klippans kulturreservat där Älvsborgsbron har sitt fäste på södra stranden. Där kan man gå upp där och titta. Det finns lite sådana där rester kvar av det här Älvsborgs, alltså gamla Älvsborgsfästning som låg där. Jag vet inte om det är någon mer än jag som fick läsa om Älvsborgs lösen i skolan. Kommer ni ihåg det? Jag vet i alla fall att jag fattade aldrig vad det var. Förrän jag läste det sen långt senare. Och då var det ju det att danskarna hade tagit det här intaget i Älvsborgs slott och krävde helt enkelt pengar för att få det tillbaka. Och det var oerhört stora summor och frågan om. Men detta hände 2 gånger. Älvsborgs lösen en gång 1500-talet, en gång 1600-talet. Så den stan fick inte vara i fred heller. Där ute vid Klippan. Och det är det som är bakgrunden då till att man en gång för alla bygger en stad och den som vi känner som Göteborg. Ja, det här området här i Gamla stan, det är här som Göteborgs industrihistoria startade kan man säga. Det är ett högintressant område. Här fanns på 1700-talet fanns här Europas största sockerbruk som ägdes av Jakob Sahlgren, alltså 2 Sahlgrenare, bröderna Sahlgren, Niklas och Jakob. Niklas är den som vi väl har jobbat mest på sjukhuset, men det fanns Jakob också. Och de hade det här sockerbruket och det finns kvar en byggnad från det. Bakom den här moderna tegelbyggnaden på andra sidan står det här bygget då från 1700-talet som är helt intakt och som man kan gå runt här som man tittar på det. Göteborgs äldsta industribyggnad. Och här hade han då Jakob Sahlgren ett landeri som pratade mycket om landeri i Göteborg. Vi ska se ett landeri sen, jag ska förklara vad det är också. Vad det här sockerbruket är väl inte så känt. Det som är mer känt i Gamlestans fabrik, i Gamlestans textilfabriker. Och det fanns i den här byggnaden, den här rödbruna, även med alla byggnadsställningarna. Och det var ju i bruk långt in på 1900-talet. Alltså en textilfabrik. Och i början på 1900-talet så var det en ingenjör där. Han var driftsingenjör, han hette Sven Winqvist, känner jag namnet? Sven Winqvist.
Han hade hand om det här att alla maskinerna skulle fungera. Och spinn och vävstolar och allt vad det var. Och ni vet, i Göteborg är det ofta sättningar i marken, det är skevar och så. Och det gjorde det här. Så att det gnisslar i maskinerna och de fungerar inte som de skulle göra. Men han hade ansvar för detta. Och tänkte mycket på hur han skulle lösa det här. Och kommer på det här med det sfäriska kullagret. Och det var det fram till 1907. Och det här blev snabbt och bara på ett par år, några år, så blev detta en jättesuccé. Så det var något som man behövde runt om i hela världen. Och det såldes ut över hela världen faktiskt. Och man etablerade sig också bara på några år i en mängd länder runt om i världen. Och då blev det en egen industri av detta då, det här som han hade uppfunnit, det sfäriska kullagret. SKF, Svenska kullagerfabriken. Och ja, det här som vi ser här, det här moderna Kristinedals nitidsanläggning. Där fanns också ett landeri här bakom. Och det ägdes av Niklas Sahlgren, brodern då. Och det här är ju modernt som ni ser, det byggdes för SKFs medarbetare, men det är nu mer öppet för allmänheten. Här är ju gym och bad och så här. Och sen är huvudbyggnaden, SKFs huvudbyggnad här framme på höger sida. Och då kan man säga, ur Gamlestans fabriker så kommer alltså SKF. Och ur SKF så kommer Volvo. Så hade det varit pedagogiskt riktigt så skulle Volvo lägga där också. Det gör det inte nu. Och hur Volvo kan komma ur SKF. En del av er känner säkert till det. Det var två ingenjörer på SKF. En heter Gustav Larsson och den andra heter Assa Gabrielsson. De hade på 20-talet varit i USA och sett hur man gjorde bilar. Och tyckte att det här skulle vi klara av i Sverige också. Den tekniken och det kunnandet har vi också. Så man får hem med de här idéerna och drog igång detta helt enkelt. Och så skulle ju den här bilen heta någonting. Och då var Volvo ett inregistrerat namn hos SKF. På de första kullagren som man gjorde så stod det faktiskt Volvo. Men sen fick man köpa loss det här namnet och ha det för den här nya industrin som man hade startat. Så därför kan man säga att ur SKF kommer Volvo. Det här ska så småningom, alltså det som vi kommer att se nu på bägge sidor här en bra bit upp i SKF på bägge sidor. Men det är tänkt att det ska flytta ner på den här södra sidan så småningom allting. Och det är stora planer för det här området här i Gamlestan. Här ska byggas mycket nytt och här ska renoveras sånt som är gammalt och vi ska få en helt annat utseende i det här området här uppe. Ja, när man pratar om det här kullagret som blev sån succé då, så kan det vara kul att veta att det görs inga kullager här längre. Det görs någonting som heter rullager. Och sen så har man breddat sitt sortiment. Man håller på med någonting som heter mekatronik och smörjsystem och lite annat som jag inte förstår, men som de är världsledande på. Så att bara för att man inte gör kullager här längre så betyder det inte att det inte är produktion här, utan det pågår för fullt här. I Tyskland finns det en stor anläggning i Schweinfurt nere i Bayern. Där har de mer anställda än vad man har här i Göteborg. Så att det finns lite varstans. Man skulle kunna säga kanske att den mest kända medarbetaren då, det är väl Sven Wikqvist då som uppfann kullagret. Eller så skulle man säga att det är Göran Johansson som är den mest kända medarbetaren. När jag ringde för 2 år sedan ringde jag hit och skulle ha lite färska uppgifter. Då sa de att Göran Johansson, han är fortfarande anställd här, han är bara ledig för politiska uppdrag. Detta är 2 år sedan, då har han ju trappat ner politiken, så då vågar jag inte säga om han fortfarande är anställd.